Nu ska vi läsa av diagram. Vi har ett diagram som en tjej som heter Olivia hittar i en tidning som handlar om kidnappningar och hot. Så man har delat upp det i vad som händer i Stockholm och vad som händer i Sverige. Så det är ett linjediagram kan man säga. Så i artikeln står att antalet anmälda kidnappningar och hot i Sverige har ökat med 179% mellan åren 2001 och 2010. Visar att det stämmer. Anmälda kidnappningar och hot i Sverige 2001 886 och 2010 2471. Då kan man ju till exempel ta nya delar till gamla. Så 471 delat i 886. Nej. 2471 delat i 886. Nej, den vill verkligen inte. 2471 delat i 886. 2,78. Nej, 79 kan vi avrunda till. Alltså 279% betyder en ökning på 179%. Och det var ju det vi skulle visa, att det hade ökat med 179%. Stämmer? Det var. Och så har vi B. Och då säger de att diagrammet från tidningen är fel. Att det här diagrammet vill jag inte använda. Det ser ut som att det är år 2001. Det var dubbelt så många kidnappningar och hot i Sverige som i Stockholm. Det stämmer ju inte. Så det hon har kollat på då. Det är ju alltså 2001. Jämföra Stockholm med Sverige. Det ser ut som att det är dubbelt så mycket. Ja, den där ligger dubbelt. Eller ja. Om man kollar på höjden här så den är dubbelt så hög som den. Så det är väl det som är grejen som är fel. Men 886 är inte dubbelt som 254. Så det stämmer ju inte. Och vad är det som är fel? Ja, om vi utgår ifrån Stockholm. Vi säger att här nere ligger 0. Och så har vi 254 här uppe. Då borde ju det här vara någonting på 500 ungefär här uppe. Det där är 250. Och då borde 750 kanske vara där. Och då borde 886 kanske ligga här uppe. Så den här kurvan har de har tryckt ihop det här nere förmodligen för att få plats med alltihop. Så egentligen skulle den här kanske ha sett ut så här någonting. Ja, lite grovt ritat. Om man ska kolla förhållandet mellan. Så i sådana här diagram så är det viktigt att man kollar siffrorna. Vad som händer. Så det är väl det som är fel på diagrammet. Så om man ska skriva någonting här så att kanske att vertikala axelns gradering. Kanske vi ska kalla det. Det har ju ingen gradering riktigt, men stämmer inte. Något sånt skulle man kunna skriva.